Hej och välkomna till min kanal på YouTube. Ni kanske såg i början av videon det där introt jag gjorde. Det här är en Philips som ni kanske ser att det ser exakt ut som den där. Nästan exakt samma ut som den. Jag tog av bakpanelen och det är väldigt tur att jag gjorde det. Jag ska visa varför. För om jag vänder den här. För den här. Jag behövde åka över några gupp. Och nu vet jag att tuber är gjorda av glas. Och här fattas det en tub för den hade knäckits. Och det finns asbestos där inne. Så vi har slängt den bara för om de går sönder. Och man krossar asbestos som är där inne. Då är det inte så bra. Då får man någonting jättedåligt. Så jag har tittat så alla tuber jag kan se här är bra. Den här är bra. Det är så här man gör det. Ja. Man gör bara så här och ser ifall glaset är löst. Ifall man ser att glaset rör sig upp och ner där är det okej. Men om man ser att tuben, den här är lite vinglig. Den här verkar vara okej. Den här tuben, men om de är typ... För den här är lite vinglig. Den verkar också vara okej. Men så länge jag inte krossar asbestos som är där inne så är det nog ingen fara faktiskt. Sen här är den tub. Sen har vi två likadana högtalare faktiskt. Som är lite konstigt, jag trodde inte det. Men här är JBL:en så jag kommer koppla in båda och lyssna hur den här skulle låta. Om högtalarna jag skulle göra ljud. Men de här tuberna. Det här är en EF89. Så jag vet inte så mycket om tuber. Fast jag har sett på YouTube att det är så här. Man hittar positioner om man inte kan titta. Fast det kommer ta en stund. Jag tittar bara på hålen. Jag sätter in den. Men den här kan jag faktiskt inte se. Så jag kommer bara behöva få testa det. Så faktiskt det är jättefarligt om tuber går sönder. För om man råkar få asbestos om man råkar krossa asbestos, då är det verkligen dåligt då. Man kan få typ någonting i lungorna och då kan man, jag tror man kan dö. Det är därför jag slängde den där tuben direkt när jag såg att den var knäckt. Fast det är hela tiden, de här tuberna, det som satt här var en lång, jag tror det var en EL41. Och jag har en Concerton-radio. Den där, inte den lilla. Fast den knäckte jag en tub som var en EL41. De är långa, typ vita. Så jag vet inte varför de är de enklaste att knäcka. Men jag ser här. Den här högtalaren är ganska stor. Den här faktiskt är inte så skitig här inne. Men den behövs göras rent lite. Fast den här har ingen sladd heller. Så det här är bara för typ att visa upp. Och sen typ jag kan koppla in högtalarna så den låter. Men vi har ändå massor av delar här. Så jag kan använda till andra radioapparater ifall jag någon gång ska fixa dem. För jag vill faktiskt fixa den där stora där. Den vill jag verkligen fixa. Men det är därför, för den här tuben var knäckt, det är därför man ska alltid öppna upp de här så fort man köper dem. För om en tub är knäckt, då måste man få bort den innan man får typ något i lungorna och då dör man. Så man måste verkligen dubbelkolla så inte tuberna är trasiga med det där trycket jag visar. Om de är så här... Det här betyder att typ, jag tror den här är lite trasig nu, men man kan typ dra, nu när jag drar ut den ser ni att
de där pinnarna åker ut. Om glaset skulle åka upp istället för pinnarna åka ut, då måste tuben slängas. För då är det asbestos som kan komma ut. Men jag verkar inte finnas några mer tuber vad jag kan se. Det borde inte finnas några tuber på undersidan. Det här har aldrig varit på några av mina radioapparater och ingen radio någonsin sett på YouTube heller. Fast här är färdigsmodellnumret. Jag tror också där, jag tror det är samma, BS451AF. Men innan jag laddar upp den här videon kommer jag söka upp den här för att veta när den här är gjord. Men det kommer vara för den här videon. Jag betalar faktiskt 150 för den här, ganska billig, men det var allt för den här videon, hej då.